6120 eller 6122 eller 6136. Rita en enkel graf som visar ett möjligt sätt på vilket gräsets längd i en vild gräsmatta ändras under några sommarveckor. Så om man vill behålla en viss längd, jag vet inte hur lång är det, vad man vill. Till exempel, vill man behålla längden 5 cm kanske. Så, ja. Då kan gå upp så. Så, och sen klipper man den. Åker man till semester då. Då klipper man kanske inte lika. Men om man vill behålla längden så. Så. Eller åker man till semester. Men det beror på också. Så. Om man vill behålla så kanske man bara annan vecka till exempel. Men det beror på samma som i somras. Till exempel det var torrt i början. Så man behöver kanske inte klippa många gånger. Men sen det blev blött. Och hur mycket sol kanske gräsmattan får också. Det är, eller om man har satt på gödsel till exempel. Det är många som ställer. Men det som är viktigt är att den håller sig till 5 cm om det är den man har bestämt. Därför att det här är längden. Och den här är tiden.